Är det så här man tolkar Bellman idag? Är det det här, det är det definitiva sättet? Det tycker jag var en, det tycker jag någonstans var en väldigt bra fråga. Det var det? Tycker jag. Mm. Ja, det, jag tror att det här väldigt sättet, det är nog det enda riktiga sättet. Mm. Sen finns det ju andra också. Enda riktiga sättet. Framme bastionen knäpp och skruva, skjut skruven in, pip och puttra som en törr duva. För makan sin släng din peruk och bulta din gäsa, blive ej svart sjuk, blödig och rädd. Lät mina ögon nu tårar pressa upp och hålla vinblads väg. Fadersberg tar mitt bröst med klämmer, mitt hjärta känner hur det klappar vid var ton du stämmer. Det svider sen när jag ser dig så äng att jag finner kyla svalka ro i mitt bröst. Du med ditt glas, du mig påminner att mot kärlek finnes tröst. Som i en dimma just Fröjas grav, en palun kring vilken lampor glimma. Drag skorna av. Helgade rum, helgade rum, där skilfes en kastar sina naljor, bedden till råf. Hurra! Min själ är i bön.
den vita barmen. Hur de flämtar knäpp lite grann. Se hur de sin mätta krona hämtar utan ben här. Your